Då har vi fått besök av regissör och producent av En tradition för ild som handlar om slinningsbålet i Ålesund. Vill du säga lite om vad som gjorde att du ville laga en dokumentär om det bålet här? Ja, alltså tingen är då. Det är en tradition som på en måte har försvunnit lite ut då. När jag var liten så var det mest spännande jag kunde finna på i ungdomstiden min. Det var att snika sig ut mitt på natten. Komme ned og være med boliggjengen, og så brukte vi å reise ut i nattens mulm og mørke da, i båter for å hente kasse og tønne fra fiskebedrift. Og det var litt som å leke politi og røver på ordentlig, det var kjempegøy. Men så har det på en måte bålet forsvunnet litt fordi at fiskeindustrien har gått over til plast, og vi har ikke kasse, vi har ikke tønne. Så väldigt många bål har försvunnit. Det vill säga att ungdomstiden att väldigt många det har inte fått lov till att på något sätt ta del i det här nu den bålbyggingen. Bortsett från en grupp ungdomar ute på slinningen som fortsatt bör tvihålla på traditionerna för att det är så viktig del av ungdomstiden där och kunna vara med på det här. Och så är det slik att höjden på bålen, alltså det är ganska stora strukturer det vi snackar om. Det är 20-30 meter upp, alltså världsrekorden där så det tog var över 40 meter. Och då kids driver och klättrar ut det här och spikar och hamrar och sånt. Det, en del föräldrar ser ju lite säkert det har inte lust att jag ska upp där. Så rekryteringen har blivit värre med och det har liksom det blivit mindre och mindre grupper då. Och grunden till att jag vill laga en dokumentär om det var på en måte att visa lite hur vi gör det och vad det betyder för det. Vad jag lär och mästrar, vad jag klarar att få till med att jobba samman. Mm. Det är det det handlar om. Det är en gäng ungdomar som kommer samman för att bygga något som är större än deras själ. Och det är därför jag vill laga den dokumentären. För att på en måte visa att det finns lite alternativ ting man kan göra och, ja. Och lite sådär. Är det någon fara för att traditionen dör ut? Det är svårt att säga då. Det är ju en alltså det har ju nästan dött ut för att det kunde ett bål igen. Men visst dessa ungdomar är klara och rekrytera nya och på en måte klara och hålla det vid lika då. Är det var några konsekvenser för involverade med något. Ja, det har skett alltså i gamla dagar så var det ofta slik att du byggde bål fram till du var 18. Efter du var 18 så fick du certifikat och visste du då var med på bålbygging och i vart fall samling då så kunde politiet okej säga att ja, nu kan vi ta lappen. Nu har gjort något lov eller sånt. Ja. Nu är det lite för att det är så unikt och det är ett bål igen så ser kanske politiet lite mellan fingrarna för att disse guttene, de, altså, politiet var nede et par dager før det brente bålet. Og jeg synes det er så flott at de er der nå, og de jobber, og de er sammen med hverandre, og bruker tida på litt der nå, i stedet for å sitte hjemme og spille PlayStation. Ja. Og det er liksom det, de gjør noe. Tror du filmen vil hjelpe og kanskje gjøre flere interessert til å bli med på det her? Jeg håper det. Jeg håper at det kan kanskje få folk som ikke nødvendigvis har tilknytning til det området, kanskje de kommer og vil være med å bygge på det og ta del av det samholdet. Ja. Men jeg håper jo også, det hadde jo vært utrolig spennende å sett andre folk som, ok, skal vi prøve å bygge større eller lage til. Man vet jo aldri. Altså, dette er jo opp til en verden. Men jeg håper jo selvfølgelig at historien kan inspirere folk till att inte slippa på tradition och se värdien av det dugnadsarbete som dessa ungdomarna gör då. Vad som är vägen vidare för filmen nu då efter dokumentärfilmfestivalen här? Alltså filmen han ska vidare på Nordic Docs i Fredrikstad i januari. Utvär det så vet jag inte. Alltså filmen må förhoppningsvis leva sitt eget liv och jag hoppas att den blir vist att folk får se den. Visst folk har intresse av det. Men det är väl det man måste leva sig det här livet. Ja. Du kan bara sända den ut dit och så ser vi om folk vill se den historien. Då vill jag önska dig lycka till vidare. Tack för det. Och tusen tack för att du ville komma hit. Tack.
Leo Resnes, produsent og regissør av En tradisjon for rikt. Ok, så spiller vi opp. Ja.